nu så kom de upp och sa att det var morgon. Eller vi har varit här uppe ett tag nu. Jag har tagit på mig, det blev bara ett så och ett par jeans. En rosett. Och sen har vi börjat lägga fram kläder här på sängen. Eftersom jag ska till Lotta imorgon så ska jag åka till min syster idag. Så det är... Vi har börjat packa lite, men det ska packas ner i väskan som vi ska ha till jobbet idag. Så att det är där. Men nu ska vi gå ner och äta frukost. Jag skulle bara ta med iPaden ner för vi redan har fixat håret. Ja. Nu så har jag ätit. Och jag kunde inte filma där nere för att alla var ute. Nu ska jag packa. Men idag ska jag ha med paket för att... Alltså, ni vet ju att Louise slutade på bondgården. Och jag blev jätteledsen då. Och alltså, jag trodde verkligen inte jag skulle vara med henne så mycket mer. Och jag fick veta detta på onsdagen att hon skulle sluta. Men att vi skulle ha måndag och onsdag, men det blev ju aldrig det. Ja. Och då så var jag jätteledsen. Så på torsdag efter jag hade varit på jobbet, alltså jag var jätteledsen på jobbet och så. Då så sa pappa att jag skulle komma hem till han och vara där fredagen. Och liksom hoppa över jobbet och ja, mysa lite med han och Magnus. Innan de åkte till Gran Canaria och så. Men ja, och då beställde vi lite saker till Louise. Som typ så här avslutningspresent som jag egentligen skulle ge då på onsdagen. Om de hade hunnit komma eller typ så här. Men det hade de inte hunnit komma ändå. De har precis kommit så att... Nu så har de liksom kommit och jag vet att jag ska vara med henne idag på Patex Hill. Så jag ska ge henne presenterna idag. Det är typ, alltså jag kommer ju fortfarande vara med henne. Så att nu får hon present för... Alltså detta skulle ju vara typ för att jag inte skulle vara med henne mer. Men ja, jag vet inte riktigt nu. Men hon får dem ändå för att det är ju ändå att jag kommer ju inte vara med henne lika mycket längre. Och hon är ju inte min kontaktperson nu längre. Och liksom allt sånt här. Så nu får hon presenter för typ tack för de åren som vi har varit tillsammans typ. Som hon har varit med mig. Men ja, nu har jag packat och nu skulle jag gå ner för nu kommer snart taxin. Nu så har jag kommit till jobbet. Och jag skulle börja med redigering. Men vi måste hitta min dator först. För jag lämnar den här. Laddaren är typ där i alla fall. Ja, laddaren är ju hittad. Det är ju skitbra. Men... Alltså Louise har typ ändrat min plats. Så nu är mitt bord där istället för här. Ja, men det visste du skulle bli lättare. Komma in. Lättare för vad? Så att du inte behöver typ hoppa över skrivbordet för att komma in i puffen. För jag tänkte att vi skulle hitta ett annat bord till det. Ett sånt, alltså inte ett runt utan ett fyrkantigt. Så kunde vi sätta det så blir det lite lätt mer plats här inne. Men det bord, för jag testade med det bordet som står utanför. Men det fick liksom inte plats. Det var, du, vet du hur stora ben du hade behövt om du skulle ha haft den stolen och det bordet? Du hade haft så här stora ben. Men du har lite större än så. Men vet du vad? Att, är det Anki som har sagt att du ska ändra eller nej, är det du? Nej, men du. Nu så har jag gett Louise presenten med. Hon blev jätteglad. Men nu ska jag sitta och redigera detta sista på som jag började på igår. Eller det sista. Det är rätt mycket kvar. Jag vet inte om jag klarar allt. Louise! Ja? Oh, jag tyckte det tog lång tid. Ja. Alltså när jag ropade så kom du. Ja, jag stod ju precis. Jag var precis där när jag hörde. Du sa bara här. Okej. Jag vill palla med dem. Det är skitkul. Vi kan istället hjälpa till och göra det här funktionen. Ja! Nu! Ska vi fixa en enkel punkt där? Men så, vänta, annars får du sitta där ute. Sitter du med då hela tiden? Ja. Okej. Eller behöver du göra detta först? Jag vet inte.
Men man kan göra både och. Men det fan skulle det inte funka så då? Eller? Det var bara för att det inte funkar. Jo, ja. Vet inte. Det kan vi inte hitta. Men vill du hjälpa till med det? Och så sitter där ute så kan jag. Jag ska bara titta på det. Nu så har jag redigerat på datorn. Och nu så ska vi börja göra funkisarmbanden för att det är snart funkis. Så att nu ska vi göra det. Det har jag gjort rätt många gånger i vloggarna. Typ när det vart funkt. Mitt rekord är typ över 100 stycken på samma dag. Jag frågar inte. Fast är det bara så här? Du börjar så. Sen så tar du dem. Vi ska ha en bild. Nej, vi ska inte ha en bild för de blir jag förvirrad av. Du börjar alltid den, tretan och sen börjar du här uppe. Så kan du lägga dem, så lägger jag dem där ute. Nej, du har knytit. Ja. Kan du knyta utan att de går sönder? Du börjar knyta. Ja, jag tänker försöka. Åh nej. Anki är typ lite förbjuden att knyta mina armband i bröst. Ja, för när hon knyter så tappar hon dem och så går de sönder. Och så får jag paddla om. Vi hade inte såna här som vi lyfte. För att om vi hade gjort det här skitbra så hade vi gjort så här. Så hade vi haft en dag till. Ja, det gjorde vi på oss. Och så där skulle det varit färdigt också. För då hade du bara kunnat. Men jag fattar fortfarande inte. För det där vi brukar inte ta så bra på oss. Ska jag inte göra det? Eller hur ska jag ta? Nu ska jag bara tänka hur det blir. Nu så har jag pallat. Jag gjorde typ 19 stycken armband. Men nu ska vi gå ut lite för att sen är det ju skola och då ska man sitta still så mycket. Så då måste man gå ut och röra på sig? Ja, och jag har suttit still nu med. Men nu ska vi ta på mina nya skor och sen ska vi gå ut till någon lekplats. Nu så har vi varit på den här lekplatsen här bakom. Fast vi klättrar alla i nätet. Okej, vi hann inte. Jag gungade för mycket. Men nu ska vi gå tillbaka. Vad ska vi göra när vi kommer tillbaka? Palla? Äta. Jaha, vi ska äta. Och sen är kanske Palla. Ja. Och sen är det skolan. Geografi. Åh, oh, vad spännande. Nästa vecka tror jag att jag är här alla dagar. Jag vill hitta ett bord till din hallå. Ett sånt fyrkantigt. Fyrkantigt. Det kommer jag göra. Annars finns det ju säkert ett eget rum. Om du vill vara. Okej. Okay. Har Anki sagt det där till dig? Ja. Men vad är det för fel på rummet då? Vet inte. Det finns en garderob du kan gömma dig, hörde jag. Och sen så är det en sak du kan stänga så du inte behöver höra alla ljuden. Vad är det som inte tycks om? Jag vet inte. Nu så har vi fixat mitt hår. Och vi gick faktiskt ut och tog någon Insta-bild. Alltså, den kom ut på Insta. Jag tror den redan är ute när ni ser den här videon. Men den blev jättebra. Nu ska vi palla. Palla armband till funkis. Du har pallat det armbandet medan jag har gjort det och det här. Och du är liksom lite snabbare på det än vad jag är. Och du vet så här, inte lite heller utan du är rätt jävla mycket snabbare än vad jag är på det. Du måste komma ihåg hur många armband du har gjort så vi kan räkna med det sen. Har jag gjort en så länge. För sen har jag bara fått knyta och laga. Om jag hade sådana. Hashtag det. Och jag går alltid om med dig. Ja, jo. Nähä. Nu har jag snart kommit i kapp dig fast jag är på tvåan. Du är på din tredje nu typ. Nej men när vi började, jag började med den när du började med den. Ja just. Det är skönt att du kan det här. Så jag varvade dig. Du har ju varvat mig typ tre gånger snart. Kommer jag liksom. Men du är så jävla bra på allting som är så pilligt typ. Men sånt som inte är pilligt är jag inte bra på. Nej men eller hur? Men man kan inte vara bra på allt och sånt här. Eller hur? Det går inte. Det går ju inte. Men pilligt är jag bra på. Ja, det
Det är ju så. Vi har vatten, det är blommor där. Så vi fan blir fan alla lux bara två. Eller måste vi sätta timstock? Ja, det måste vi göra så vi båda inte. Då ska vi se, 32 stycken. Nu så har min taxi kommit och vi är typ halvfärdiga så nu måste vi skynda oss lite. Så vi ses när jag är i skolan igen. Nu så har jag kommit till skolan. Vi har gjort lite, jag har gjort lite setara och sen gjorde jag en loppa. Nu så ska vi se typ någon film om Island för vi håller på med Island just nu. Þannig að ég býr í Víki Mýrdal sem lítill bær á Suðurlandinu á Íslandi. Þar sem að börn þurfa mest í öllum heiminum að hafa eitthvað til þess að líta til. Nu så har skolan slutat så nu sitter vi här bara och väntar på att taxin ska komma och hämta och sen ska jag hem. Nu så har jag kommit hem från skolan och det var lite kallt på mitt rum så jag har kvar flisen på mig. Nu har jag börjat packa för att jag ska till Lotta imorgon. Min syrra hämtar mig idag så att jag ska sova hos henne. Jag ska ha med GoPro, kamera. Jag ska ha med allt möjligt. Nu så har jag packat lite, men det är fortfarande kaosigt. Men ja, det får vara så. Jag ska ju packa ner GoPro-kamera också. Men så kom jag på att jag måste lägga över det jag har på minneskortet här till datorn innan jag kan packa ner det. Och kameran kan jag ju inte packa ner eftersom jag vloggar idag. Sen måste jag städa rummet också, sa de. Men det tar vi sist, för det är inte det viktigaste just nu. Men nu får jag stänga av er så jag kan ta minneskortet till kameran. Nu så har jag lagt över från detta minneskortet. Och jag hann precis bli värdig och så ropar de att nu är det mat. Alltså det känns som att jag precis kommit hem, men det har jag ju. Men jag tror det är för att jag är i skolan idag och då så kommer jag hem typ senare. Och idag, alltså och då var det typ krångel med taxin också så det blev ännu senare. Klockan är liksom, vad är klockan? Den är så här mycket. Så att, ja nu ska vi äta kvällsmat i alla fall och det blir pannkakor. Och ni får bli här uppe för att det är fullt med människor där nere. Nu så har jag ätit, så nu ska jag försöka städa upp här på rummet. Alltså, nu så ska jag försöka städa det här rummet. Vad det låter som städa. Yes, men... Får börja städa! Did you ever stop and think why I spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking all of the time when you're around me. But this time, this time, girl, I know what's bothering me. I need somebody to love. Oh, nah, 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 nah. Don't you see what's wrong with me? I need somebody to love. Oh, oh, nah, nah, nah. I don't så har jag städat rummet och min syster kommer om en liten stund. Alltså det är en liten stund kvar innan hon kommer. Så nu fixar jag vloggen som ska ut på söndag. Eftersom att jag kommer inte riktigt hinna den eftersom jag kommer hem söndag kväll. Jag ska också byta kläder eftersom att de här
kläderna ska jag inte åka i, utan jag ska åka i dem jag ska ha på imorgon när jag åker. Så att det är liksom lättare att åka till min syster i de kläderna, för då behöver jag inte liksom släpa med dem här också. Nu skrev min syrra att hon snart var här, så att oj, vad mörkt det blev nu. Men nu ska jag gå ner och ta på mig. Och sen kommer hon. Och så ska vi hem till henne och sova typ. Nu så är jag hemma hos min syster. Vi har typ tittat på upp och bara mys lite. Nu så ska vi i säng eftersom att det är tidigt upp imorgon. Och jag har inte vloggat när jag varit här ändå. Så. Men jag tänker att jag avslutar nu. Så ses vi i nästa vlogg eller vad nu det blir. Men jag hoppas att ni tyckte om denna videon. Så klicka gärna på tummen upp. Kommentera om det är någonting. Dela och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hejdå.